Intervju med Levan Akin, regissör för Katinkas kalas. Vad har varit roligast med att göra den här filmen? Jag tycker inspelningen var roligast faktiskt. För vi, alla som gjorde filmen, vi bodde ju på den här gården där vi filmade. Så det var ganska speciellt. Det finns en bakomfilm som är okay. väldigt rolig. Hur fick ni, hur hittade ni den där gården? Den såg fantastisk ut. Ja, nej men det var svårt faktiskt. Och vi letade väldigt länge och så hittade vi den gården. Men det var liksom många ställen, de hade olika för- och nackdelar. Fördelen med den här var att den var ganska avskild. Och ett medvetet val i filmen var ju att om du tänker på när du ser filmen så man får aldrig se hela stället förrän på slutet. Och så därför, var, eftersom vi av inspelningstekniska skäl ville vara på stället där vi hade mycket nära hela tiden, så var det här ett väldigt bra ställe, för det fanns mycket olika typer av miljöer inom samma miljö på något sätt. Det var liksom poolen, den här stenruinen där de hade drinkar och alla de olika delarna. Så att man liksom som tittare, en idé var att man som tittare skulle känna sig lite så desorienterad och bara, men gud vad är det här för bygge? Det känns så jävla många olika ställen och många olika rum. Det kändes gigantiskt. Ja, det var väldigt effektivt. Och sen i slutet då så får man se hela. Så att det roliga är att vi valde det där stället och det var perfekt på många sätt. Men faktiskt så är interiörerna väldigt omgjorda från hur det ser ut i verkligheten. Och det ser inte alls ut så. Egentligen så vår produktionsdesigner Erika Stark gjorde väldigt, väldigt mycket. Mm. Omstället också, det är ganska kul att veta. Bara snabb fråga, jag kom att tänka på när jag såg filmen. Var det en kamin i badrummet? Hade de en öppen spis i? Ja, det hade de faktiskt. Den var riktig. Ja. Jag tror inte den funkar tyvärr. Okej, okay. Men jag bara kom att tänka på en öppen spis i badrummet. Ja. Det är lite annorlunda i alla fall. Vad var det svårast med den här filmen? Det var nog flera grejer. Alltså, jag tror att en grej som var väldigt svår var faktiskt i liksom starten och utvecklingsarbetet. Det var ju min första långfilm. Jag har gjort serier innan och under tiden som är liksom på något sätt kanske ett mer konventionellt berättande. Och med den här filmen så ville vi göra någonting som kändes lite mer, vad ska man säga, där vi ville aktivera tittarna mer. Och där vi ville berätta på ett annat sätt än vad vi är vana med att göra också i vanliga fall. Så det var nog ganska svårt utvecklingsarbetet att få folk att förstå och tro på det. Men när vi väl hade folk, när folk var igång. Och sen så är det ganska svårt, vi använde ju bara okända skådespelare så tillvida att de hade inte varit med i film innan. Om man gör en ensemblefilm med nya ansikten på, så ja, det är ganska krävande. För att de har inte filmvana liksom. Jag tror det var dock bra att det var sådana man inte kände igen. Att man inte, de här rollerna kändes som det krävdes lite ändå, att man inte hade förutfattade meningar om hur personen i sig ska vara. För. Verkligen, och det var också ett dramaturgiskt val, för vi ville att man som åskådare när man ser filmen skulle liksom tänka att man blir som en gäst på festen och bara, men gud, vilka är de här människorna? Är han schysst, är han inte schysst, och lite så att man har lite att man försöker förstå dem. Och det hade varit svårare om de hade varit kända från början. Jag tänker så när filmen börjar så liksom vill man att tittaren ska tänka sig bara, men vilka är de här människorna, varför pratar de som de gör, är de så här stela eller är de så här i verkligheten? Och sen det är inte förrän när Linda kommer och liksom allting börjar, så man börjar fatta lite, och det är ett ganska bra sätt också på något vis skapa en omedveten känsla av att man blir lite otrygg kanske som åskådare också medan man ser filmen, fast man vet inte riktigt varför. Så, jag har kommit in lite på det, men hur var det att hitta skådespelarna till den här filmen? Det var ett ganska stort arbete. Vi hade hjälp av Malou Schultzberg som är castare och en tjej som heter Caroline Holgersson som hjälpte till olika perioder, för det var en så otroligt lång period som vi castade. Vi castade i säkert ett år. Och jag var väldigt aktiv med, så jag träffade varenda person som kom in. Så det var inte som att jag tittade på band och bara, utan jag var liksom med hela tiden. Så det var en väldigt stor process och en väldigt intressant process. Och det var också en intressant process som manusförfattare, för att vi fick testa dialogen med så många olika skådespelare. Och faktiskt, vi utvecklade flera och karaktärerna förändrades under tiden vi castade. Okej, vad roligt. Ja, och det är ganska, istället för att man gör en film och så bestämmer man så här,
ja, men jag vill ha en snubbe som ska vara typ si och så, så har man liksom en väldigt snäv bild av det. Så kan man istället, det tycker jag är dumt, för då letar man väldigt trångt. Mm. Istället så kan man vara mycket mer flexibel och bara, ja, men den här killen, han är inte så exakt som jag hade tänkt mig rollen, men jag kanske ska skriva om den. Mm. Så passar det, så liksom, ja, men så det är en väldigt rolig process. Läste på internet, du har ryktat som att jobba med en film som ska heta Cirkeln. Mm. Vad kan du berätta om den? Jag kan inte berätta så mycket tyvärr. Jag, för att, jag berättade för mycket om det förut, så blev, så fick jag munkavlet. Uh-huh, uh-huh. Men jag kan berätta att den, de har börjat casta den lite. Mest med då folk som har anmält intresse. Vi har inte ens börjat. Uh-huh. Så att det, det är ett väldigt tidigt skede. Så vi får se vad som händer. Jobbar du med något annat eller är den som har full? Jag läser faktiskt manus. Okay. Också andra manus också. Så att, men Cirkeln är ju först liksom. Mm. Hur tror du festen på Katinkas kalas hade blivit om alla drack lika mycket som Linda gjorde? Tror du det blir stor skillnad på? Det är en väldigt bra fråga. Jag tror att, alltså det hade kunnat gå två sätt då. Antingen hade det spårat ännu mer. Eller så hade det liksom kanske inte spårat, att folk hade typ däckat bort och försvunnit bort liksom, mm, på något sätt. Vad tror du? Det är lite det där, antingen kanske de dricker, nu kändes det lite som alla höll på, höll på det de tyckte och sen exploderade det framåt slutet, och kanske de hade lättat lite i taget istället. Men det var också ett medvetet val, för att vi ville liksom, jag menar, för att en sån här typ av film har ju ändå en ganska tydlig dramaturgi, att man vet så här, för förmodligen kommer ju spåra ganska mycket i slutet av filmen på olika sätt. Men här försökte vi liksom hålla tillbaka på det, för att vi ville liksom att filmen, det är inte det filmen skulle gå ut på, att att de skulle liksom pissa på Linda eller att, utan det är snarare mikrodramat som sker på väg dit som vi tycker är det intressanta. Mm. Lite som den där filmen Undergången, den är fantastisk, har du sett den? Mm. Det är så intressant, man bara känner att det händer så helt galna grejer där ute. Ja, kommer hela, genom hela historien. Så. Ja, eller hur? Ja, sidan bygger som sagt på ge filmtips. Mm. Kan du själv bjuda på filmtips utöver Katinkas? Ja, det kan jag faktiskt. Jag skulle vilja bjuda på film... Kan man bjuda på serietips också? Ja, du får bjuda på. Ja. Jag tittar på en serie som heter American Horror Story. Okay. Den är ganska bra faktiskt. Den är väldigt underhållande. Den spårar lite mot slutet av säsongen, men den börjar väldigt bra. Så det är ett tips. Mm. Den kan man köpa på iTunes Movie där. Och sen så... ja, jag har ett jättebra tips som är en... Nej, jag har två tips. Jag ger två tips. Dels en film som heter Wet Hot American Summer. Som är jättebra. Den är från år 2000. Typ. Och den utspelar sig på en sån här camping för ungdomar på tidigt 80-tal. Okay. Och den är jätterolig och en klassiker. Okay. Och sen en film som heter Hamlet 2. Oh. Som också är väldigt rolig komedi. Där, som handlar om, det är med Catherine Keener och Steve Coogan. Och han spelar sig en avdankad dramalärare som bestämmer sig för att skriva en egen pjäs. Okay. Och bestämmer sig för att skriva Hamlet 2. Oh, spännande. Men då har faktiskt jag inga mer frågor till dig. Tack så mycket. Tack.